Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. V8-shoppen på Våxnäsgatan i Karlstad. De är specialister på amerikanska bilar. Och den 4 maj så hade man ett öppet husarrangemang där flera bilentusiaster hade slutit upp tillsammans med sina ögonstenar. Det är en Cheva 1937 som är modifierad lite här och där. Karossmässigt så är den väl helt okej då, från original då. Men det är ju inga handtag på utsida och såna där saker då. Luftfjädring, modern motor, drivlina fram och bakåt. Så det är ju modernt allt. Så det är bara för att åka fint då. Jag tänkte det först när jag såg den här. Hur kan du åka över en trottoarkant? Och så han var så låg. Ja, men det är ju därför man har luftfjädring. Så han lyfter upp han bara lite. Så går det bra igen. Hur länge har du haft bilen? Jag har haft den säkert i 15 år. Han har inte gått mer än i 13-14 år för att kunna åka med den då. Och du sa att det var en 1937, var någon annan motor i än vad det var då? Eller vad ja, är det? Det är ju sexa original då, men nu sitter det en V8 då. Ida, det är lite roligare. Det ska det vara. Jag fick du tag i den här då, när du tänkte när du såg den här ville jag ha? Nej, det var ju annons i Stockholm, fick jag tag på den. Men det, han kommer ursprungligen från Norrland, gör han då. Så jag hade ju originalpapper och allting på honom då. Lättare när jag ska besikta den sen. Så den ser ju likadant ut som när jag besiktar den. Så det är ingen skillnad alls. Ja, du har hållit på med amerikaner i... Ja. Sen 78 köpte jag min första Yankee-bil. Sen har jag hållit på. Och nu har du en Bonneville här med lite speciell färg på. Berätta om bilen. Ja, bilen köptes som en reservdelsbil för en 7-8 år sedan. Jag har en likadan en cab då, som behövde lite delar. Och men då tyckte jag det var synd. Den här var inte så dålig som jag trodde egentligen, så... Istället för att bli reservdelsbil så blir han en riktig bil till slut. Hur länge håller du på då? Det här var väl ett treårsprojekt, men det var en bil emellan där också. Vilken årsmodell? Det är en Pontiac Bonneville från 1966. 389 motor och 400 automat. Air condition. Hur länge har du hållit på med den då? Jag har hållit på med den i 3 år ungefär, lite av och till då. Som sagt, jag har 3 bilar till också, så det har varit lite olika så. Hur många bilar har du haft totalt under alla de här åren? Ja, det är inte så många, det är nog max 10. För jag kan aldrig köpa en bil och bara sälja, utan jag ska vara tvungen att göra i ordning om så fort det blir någonting. Så det hinns inte med, men det tar ungefär 2 år att få i ordning på en bil, men köper den då. Favoritbil? Finns många? Ja, svår fråga. Någon tidig Chrysler hem eventuellt från slutet på 50-talet. Vad är det för motor igen här? Det är en vanlig standard, 389 fyrports för gaser, 320 hästar. Det händer lite när man trycker på gasen? Ja, det händer lite, men det är en väldigt tung bil. Så att det är ingen resebil på något vis. Det är din bil, den här blåa här, berätta om den. Ja, den köpte jag för 99, köpte jag den i delar. Massor med, ja, helt isärplockad bilen, om man säger. Så tog ett och ett halvt år ungefär och skruva ihop den. Så, ja, så. Och sen har du fler bilar? Ja, jag har haft några stycken också jamsides med den här då, så, men jag har sålt av för att kunna köpa delar till den här bilen. Ja, du har ju tävlat en del med den här bilen, jag förstår att han har vunnit mycket. Ja, ja. Han har fått med på Karlen här i Sverige här då, så jag har fulla garage. Chevrolet Impala, berätta om den bilen. Ja, det är ju en Chevrolet som har funnits sedan 58. Börjar modellen Impala. Finns fortfarande tror jag. Ja, det är det jag vet om. Vad sitter du under huvudet? Det sitter en 348, en V8 Big Block. På, vad är det, 250 hästar ungefär. Vilket tid lägger du på den här? Ja, det är ju varje vinter så gör man ju
lite då och då och så här och bättra på det som finns. Du är nöjd som man ser ut nu, va? Ja, det är grej. Jag är nöjd. Ja du, den var, köpte den i somras här och det var en liten rosa sak som var väldigt rostig, så jag fick ta in den och laga lite rost och sen ballade ur, kom färgsprutan fram och det blev lite fläkat och grejat hemma i garaget, gjort allting och åkte på lite luftfjädring och ja, vad ska jag säga, roligt att hålla på och greja. Var han rosa original eller? Ja, det var han. Det skulle han vara sen också, för jag skulle bara laga botten på och bättra lite grann det, men det som sagt balla ur som vanligt. Ja, men hur många bilar har du hållit på med så här? Oändligt många. Men det här är det nya projektet, ja, här. Hur mycket har du kvar innan du är klar med den här då? Inredning nu som vi ska på till veckan här och så är det lite krom som saknas och sen ska det vara färdigt för träffarna. Vad är det under huven? En originalspis i den här. Än så länge. Och det är hur många hästar då? Ja, vet du fasen vad det är. 345 hästar, 390. Han är ganska låg också. Känner du, sitter där här asfalten? Det är lite luftfjädring på honom, så det går att höja och sänka lite grann då, som man vill. Så. Det är sånt som hör till det. Det ska vara lite roligt också. Vet du. Men det här med amerikanska bilar, det har blivit större och större igen. Ja, det har det. Jag tycker det eskalerar för varje år. Mer och mer folk som kommer att titta på träffar och mer som köper bilar. Så jag vet inte vart det ska sluta. Vad har du för förklaring till att intresset har ökat så mycket? Ja, alla som har drömt om att ha en sån här sedan de var barnsben och ungarna är utflugna nu, så det köper de sig en på äldre dag, misstänker jag. En stor del till det. Och glider lite? Jajamän. Men hur mycket är det själva åkningen och hur mycket är det skruvandet och alltihopa då? Ja, för min del är det nog skruvandet 80% och åkningen 20%. Jag gillar att hålla på med det. Ja, det är en Mustang Mach-1 1969. Jag har haft den sedan 2009. Importerat bilen från Los Angeles. Gått i Orange County hela tiden. Bilen var väl undanställd ett år ungefär tills jag fick färdig garage. Sen har jag renoverat bilen från grunden. Han har varit isär, ja, alla varit isär minsta skruv och varit borttagen och ordninggjord och allting. Så premiär, när bilen var färdig, det var 2014. Så premiärturen blev faktiskt till Lindvallen, Sälen med Mustangklubben som fyllde 50 år då, Mustangs 50-årsfirande. Så det var en härlig tur. Då hade du som mål där, har han klart det dessa? Ja, det var som mål. Och sista halvåret då mer eller mindre bodde jag i garaget för att få allting färdigt. Så det var mycket jobb. Så idag har jag väl lagt ner ungefär 2000 timmar drygt på bilen. Det är ett helt vanligt arbetsår där. Vad finns det i huven? Ja, det är originalmotor med en 351 Windsor med cirka 300 hästkrafter i. Annars har jag satt in manuell växellåda, femväxlad. Bakaxeln 9 tummare med diff. Sen är det uppdaterat med Wilwood-bromsar. Ja, det är mesta gjort på den faktiskt, uppdaterat. Har du haft fler bilar än den här? Ja, jag har haft bilar förut också, Mustang bland annat också förut, men det är den här bilen som jag har nu. Är det. Varför Mustang då? Är det speciellt eller? Jag har alltid tyckt om Mustang. Jag tycker att formerna är fina. En lagom stor amerikansk sportbil. Den är inte för stor och inte för liten. Det är många som gillar Mustang. Ja, det blev väldigt populärt. Det blev populärt 2005 när nya retromodellen kom. En väldigt lyckad modell. Så då exploderar Mustang-försäljningen i Sverige. Gjorde det. Ja, det är en tjusning. Biotashoppen här, det var du som startade här. Ja, startade företaget 1987, så det är några år sedan. Fast nu är det Per-Olo Magnusson som driver rörelsen vidare då. Jag är anställd här nu då på reservdelarna. Mm. Det är ju många år. Vad har hänt med de amerikanska bilarna under den tiden? Ja, det finns ju en
grundgrej som är kvar, det är de här äldre amerikanerna som kanske är i majoritet här idag. De har ju sett lika ut eller varit lite samma. Faktiskt också lite kul för det är många samma ägare också sen vi startade och som har blivit kompisar under tiden. Då. Men sen har det ju hänt mycket på det som vi kanske driver på verkstad med de här moderna bilarna. Där har det ju varit en utveckling som är i väldigt positiv riktning faktiskt. Så lite hotfullt ut i på 80-talet här med bilar och avgasreningar och jag vet det här med V8 och sånt var ju nästan som man var rädd att sätta firman namnet V8-shoppen, men idag så blomstrar det V8 som aldrig förr, så det är lite roligt. Det är nya bilarna, vad är det för någon typ av bilar som har kommit då? Ja, det som är mycket idag det är ju på pickup-sidan då, kan ni säga. Dodge och skeva pickuper och sånt där i företag som använder dem då åker med och sånt. Men sen är det ju på både Ford Mustang och Chevrolet Camaro och Corvette och sånt som är lite ja, modernare hobbybilar om vi säger så då. Du har haft många bilar själv, vad många bilar du har haft? Ja, jag vet inte, det är svårt att räkna, men det är några stycken vet du, så tycker det här är roligt och gillar ju bilar och så blir det ju så att man köper på sig och provar och åker och ja, det är härligt. Vad har du för en bil idag? Idag så har jag en Cheva från 1957, en Bel Air. Favorit då genom åren? Det är nog, jag gillar ju hotrodbilar och det är nog min gamla 34 Ford Coupé som jag saknar väldigt mycket faktiskt. Den skulle vara roligt att få tillbaka. Det är mycket folk här också, det är intresse är stort. Ja, det är ju så. Det är ju våren nu och folk har gått ungefär som kosläpp. Vet du. Då släpper vi ut bilägare och fordonen så det blir lite samma sak. Så jag tycker det är kul när de kommer ut att det händer något här i Karlstad också. Då. Men allihopa de här som har bilar och som är riktigt intresserade, de skruvar ju hela vintern där. Så att, du träffar dem under vintern också? Ja, då, det gör man. Men det är ju nu på våren som det kanske blir mer. Många har ju kanske sina bilar stånas undanställda och, så här, och tar ut dem och kanske besiktar eller börjar på att köra. Och det uppstår lite fel och sånt. Så det blir mer att göra nu på reservsidan när våren är här. Så. Men det rör sig året om, absolut. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.